Christer Åberg, välkommen. Tack så mycket. Du har en bok som heter Den längsta natten. Ja, jag skrev den förra året. Det tog faktiskt 10 månader för mig att skriva den. Och den handlar ju om den längsta natten i mitt liv. Men också den längsta natten på det året. Så hände det att min fru, höggravida fru, 2 dagar innan julafton 2008, dog plötsligt i mina armar. Sedan kom ambulanser och vår son blev förlöst då med kejsarsnitt på sjukhuset. Sedan dog han också, det var på natten det utspelade sig, så dog han också några timmar senare i mina armar. 2 dagar innan julafton. Nu ska vi se, du säger sonen, det var alltså en son hemma redan och det skulle bli en till då? Ja, vi hade ju vår dotter, Desiree, vi kallar henne för Dessan. Ja. Hon var vid det här tillfället 2,7 år och sen var min fru höggravid och barnet beräknades komma den 22 december 2008 och det hände ju natten till den 22. Jag satt i mitt framför datorn och skrev julhälsningar. Det var ju snart jul. Och då hade jag julhälsningar på många olika språk. Jag hade hittat någonstans vad det hette. Så jag höll på att skriva det här. Och så kommer då strax innan 12 min fru in i rummet. Hon är ju höggravid och hon har mått jättebra hela tiden. Så hon mådde så bra så jag blev orolig för att hon mådde bra, va? Vi träffade några vänner på A6 och de sa så här, men vad fräsch du ser ut, sa de till henne när hon var då höggravid med stora magen. Så hon mådde jättebra. Och då kom hon in strax innan 12 på natten där jag sitter vid datorn och säger mitt namn. Hukar sig och säger mitt namn. Och då tänker jag, ja, det är dags för BB nu, barnet är på väg. Så jag frågar henne om det här då, va? Är det dags för BB? Och hon säger någonting till mig som jag inte kan höra, va? Förstå. Och det är egentligen sista hon säger som jag uppfattar mitt namn. Hon sa det på ett jättefint sätt. Så jag tänker, ja, när hon hukade sig så tog jag emot henne. Och så tänker jag lägga henne på sängen. Och då la jag henne i nederkanten av dubbelsängen då, va. Och där ligger hon där. Och då börjar ju mitt hjärna tänka efter telefonnumret till BB och sådär. Men när hon ligger där på sängen börjar hon rossla. Allt går jättefort här nu. Och så jag tänker, nej men jag sätter upp henne igen. Så jag sätter henne upp på sängkanten längst ner då, va. Vid fotändan. Och då sjunker hon ned framför mig i mina armar. Och lägger sig, ja, hamnar på golvet. Och vad jag förstår så dör hon där. Det går alltså jättesnabbt. Och av någon anledning så förstår jag att jag måste ringa 112. Och det gör jag och... Ja, fullständig panik egentligen. Jag skriker i luren och sådär. Och min dotter vaknar. Hon kommer upp. Hon är ju 2,7 i det här tillfället. Hon står med snuttefilten då vid dörröppningen in i sovrummet och tittar där hennes då mamma ligger på golvet med den stora magen i vädret då, va? Så länge trodde hon ju att det var det här naturliga sättet att föda. Att man lägger sig på golvet och dör. Hon lekte en gång efteråt det här. Att hon var gravid och hade stoppat upp sin mage med någon kudde eller någonting. Ja, jag ska ha barn, säger hon. Och nu dör jag. Och så lägger hon sig på golvet då, va. Mm. Och trodde det var det här naturliga sättet. Men då var det någon som förklarade att det går ju inte till så oftast, va. Så de kom med 2 stycken ambulanser och jag fick berättat för mig att de brukar skicka 2 ambulanser när sådant här händer. Jag tänkte nu när de kommer här så blir ju allting bra. Och jag frågade vad är det som har hänt? Ja, vi vet inte, sa de. Jag tror ambulanserna kom typ 5 minuter efter jag hade ringt för...
Vi bodde i Jönköping då och det var ju från Ryhov, så det var ju inte så långt därifrån vi bodde. Men för mig kändes det jättelänge. Det var hemskt alltså. Vi kommer till sjukhuset och där dödförklaras Marie. Och de förlöser vår son Joel. Vi hade bestämt att han skulle heta Joel innan. Jag var så övertygad om att det skulle vara en pojke. Så några andra namn än Joel kom. Jag gick inte överens med min fru, utan det skulle vara Joel. Profetiska namnet, gamla testamentliga profeten som profeterade om att den helige ande skulle komma. Så jag tänkte, det blir ju bra, något positivt ska komma och så här. Och han var jättefin alltså, den här pojken Joel. De hade ju tagit ut honom snabbt, så de hade ju råkat skära hans lite läppen och nästippen hade blivit skuren av skalpellen eller vad det är när de gjorde kejsarsnittet. Men han var jättefin. Men skadad då, va? Han andades väldigt konstigt och läkarna förklarade för mig att han kommer ju inte överleva. Jag höll honom i min famn där på sjukhuset och vid ett ögonblick tittade han upp. Sådär, det kommer jag ju aldrig glömma, va. Men sen då, på morgontimmarna så dog han också. Den längsta natten i mitt liv då, va. Och allt det här har du skrivit om i boken, ja. Alltså som heter då Den längsta natten. Mm. Men du har kommit igenom det här på ett fantastiskt sätt, förstår jag. Ja, det... Och det är väl det som är det fantastiska, att Gud fanns, ja, även i de mörka stunderna. Ja. Dagen efter, när jag kom hem på 5:30-6 tiden på morgonen, så hade jag fått med sömntablett från sjukhuset. Jag tänkte, jag måste ju ha det, va. Men jag sov ju inte många timmar, utan jag vaknade innan 12. Och då sätter jag mig vid datorn och skriver att i natt dog min fru och vår nyförlöst son Joel. Och skriver då att, men över allt det här så tvivlar jag inte på Gud och Jesus. Jag vet ju att de finns, va? Mm. Och jag sa redan tidigt att utan Jesus skulle jag inte klarat det. Mm. Och så Jesus har varit med. Jag brukar säga att det finns två slags människor. När det händer sådana här saker, en del flyr bort ifrån Jesus. Men det vill inte jag vara. Jag vill vara den som flyr till Jesus. Och den andra typen av människor som flyr till Jesus. Och det är det bästa att göra. För han har ju lovat att han ska trösta i sorgen. Saliga är de som sörjer, de ska bli tröstade. Så utan Jesus skulle jag aldrig klara det. Sen har det också visat sig det här med kristna vänner och så här, va. Församlingen och det fungerar. Man får stödet. Det kommer ju vänner från många mil för att stötta, va. En vän till mig, han var själv sjuk men åkte många mil på grund av det här då, va. Så att det fungerar att tro på Jesus. I och med bloggen, jag har en bloggsajt, apg29.nu, så var det många människor som bad. Det var ju Norge, Sverige, Finland vet jag var folk som bad, så det var tusentals människor. Och jag har aldrig någonsin känt en sån Guds närvaro. Det var som man kunde ta på Gud nästan. Mm. Så att det var helt enormt. Jag ser här i boken så står det Imse Vimse Spindel, ja. Klättra upp för tron. Du har din ukulele med dig. Ja, vill du spela? Det. Ja. Imse Vimse Spindel, klättra upp för tron. Nedfaller regnet, spola spindeln bort. Upp stiger solen, torka bort allt regn. Imse vimse spindel, klättra
klättra upp igen. Ja, det just att kunna koppla den sången till din händelse tycker jag är fantastiskt. Men du får berätta lite om det. Jag kan ju säga det annars, men ja. Säger du vad du menar med detta? Ja, det var ju så här, när allt hade hänt. Min dotter var ju 2,7 år. Och kunna förklara för henne det här med att mamma var död. Och det här, det var ju, jag visste ju inte hur jag skulle hantera det här. Så jag frågade sjukhusprästen som kom upp den natten. Vad ska jag säga till henne? Till ett barn på 2,7 år. Ja, då sa han så här. Säg precis som det är. Man kan inte undanhålla dem verkligheten. Så när jag då träffade henne igen. Då berättade jag för henne att mamma var död. Hon är hos Jesus i himlen. Och hon kom aldrig mer hem igen. Och jag lydde hans råd, och det var ju väldigt bra råd. Så när hon träffar någon kamrat på dagis som frågade henne, vad är din mamma? Ja, hon är död hos Jesus i himlen. Det var så naturligt för henne. Men trots detta, den första tiden, så var hon så fruktansvärt ledsen. Hon bara grät och grät och grät och grät efter sin mamma. Och jag själv var ju i sorg och chock. Och jag visste inte hur jag skulle hantera det här. Det var jättejobbigt. Så jag gick med min dotter i min famn hemma i vårt vardagsrum. Och försökte trösta henne. Hon bara grät och grät och grät. Hon låg med sitt huvud mot min axel då, va. Men jag brukade ju sjunga för henne. Och jag visste att hon tyckte om sången Halleluja du bor i mig. Så jag frågade henne, ska jag sjunga något för dig? Ja, sa hon då där, så där med ynklig barnröst. Då. Ja, men vad ska jag sjunga för någonting? Jag var ju övertygad om att hon skulle säga Halleluja du bor i mig. Då säger hon spindeln. Ja, imse vimse spindeln, tänkte jag. Det är ju inte ens en kristen sång. Men då sjöng jag den för henne. Och efter att jag hade sjungit om Imse Vimse Spindel som klättrar upp för tron, va? Så det var en hel predikan för mig. Därför att Imse Vimse Spindel höll ju på och kämpa upp för tron. Och katastrofen kom, regnet, och spolade bort spindeln. Men så kom undret, miraklet. Solen kom upp och torkade bort allt regn. Så att spindeln fick nytt mod och kunde med nya krafter klättra upp igen. Och på samma sätt var det, hade det hänt med oss. Katastrofen hade kommit. Men då kommer solen, Jesus, och ger oss nytt mod. Så att vi med nya tag och krafter kan börja klättra igen, klättra upp igen. Så det var en hel predikan för mig, så den sången betyder oerhört mycket för mig alltså. Imse vimse spindel, klättra upp för tron. Nedfaller regnet, spola spindeln bort. Upp stiger solen, torka bort allt regn. Imse vimse spindel, klättra upp igen. Tack.